hela Gävle-laget i egna försvarsområdet. Och där kommer nicken i ribban. Och han som kommer allra högst. De får frispark. Och titta här, Israelsson. Behöver ses över. Och det är väl i den situationen när han nickar i ribban som han får smällen också. Titta nu igen. Det ser ut att vara ett ihopslag med Solheim, är det väl? Aj, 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 det gör naturligtvis jätteont. Lite ondare när inte bollen heller då går i mål. Marginalerna inte på Hammarbys sida i den situationen. Och jag undrar om det inte måste bli tröjbyten där, för att det är blod på tröjan. Visst är det så.